Så. Ja, hej och välkomna till Agnes lilla naturruta. Idag ska vi tala om ishockey. Ja, och bakom mig har jag Globen som häckar ovanligt tidigt vår på Hornborgasjön. Och där inne är en landskamp i alkoholism mellan Sverige och Finland. Och jag har tagit hit materialförvaltaren för Sverige, Svullo. Han är samtidigt ledamot av Svenska Träspringsinstitutet, Träspri. Svullo, kanske kan vi få höra lite grann hur stämningen är i laget? Stämningen är mycket bra. Oj, oj. Jag tycker nog att Kvarting Olsson var lite sliten igår på träningen. Han är mycket sliten. Han har större brillor än vad jag har, tjockskalle. Ja, varför har du svarta glasögon på dig då? Ser det väl din dumma jävel. Ja, ja, vi kanske kan få lite förhandstips för kvällens match. Det börjar ta slut, så han måste till bolaget. Vet du var närmast ligger någonstans? Ja, det är väl där nere på gatan där. Ja, tack så mycket. Schysst. Din dumma sate. Agne Elvik på plats i världen. Och idag ska vi prata om en fallande sport, ja. Och nej, ni är verkligen reglementsenligt klädda för det här. Yeah, sure, man. Right on. Wow! Inte bra mos. Wow! Jag tänkte, ska vi spela igen? Nej, jag är inte riktigt upplagd för det. Jo, vi ska spela matspelet. Ja, jag är rätt hungrig, så okej. Okej, det, ja. Du är så här. Vad är det som är gult som finns inuti ett ägg? Ove Törnqvist. Åh, du är dummare än en ärthjärna. Ser du vad det här är? Ja, en stekpanna. Det är en stekpanna. Det innebär att det kan göra ont. Nej! VM i dålig hållning pågår just nu på Stockholms stadion där vi har en reporter som ska representera Sverige. Även igår! Ah! Bra! Oj, vad det luktar. Ta med han nu, vi hoppar! Ta in honom! Det där ser inte bra ut! Ja, så böj oss ner, Ja, kyss bordet på er, duktigt! Handske? Ja. Ja, chefen. Ser bra ut. Ja. Men, titta! Starköl! Inte bra, skriv upp. Hej Vince. Hej. En sup tack. Ja. Tack. Skön musik. Ja. Är det organer eller? Ja. Vad mäter du? Hopp, en video. Skriv upp. Har Agnes spelat in någon nya reportage? Bra, laddar du femman då? Dags för Agne. Ja, hej och hjärtligt välkomna till Båtnytt. Idag ska vi tala om sjösäkerhet. Jag har bjudit in världsexperten i sjösäkerhet, Svullo. Han håller här på att utföra en del ganska ordentliga tester på de nya ekerna som har kommit ut på marknaden i år. Ja, hallå? Vi kommer... Hårdsjö! Ja, hallå, ursäkta, vi kommer från TV. TV? Ja, ja. Det är kul att vara med. Vi skulle vilja ha en liten metodvisning hur det går till när ni provar era sjösäkerhetssaker. Ja, jag håller på här som det står så i stödtesträttighet. Sen måste man gå över... Oj! Jaha, just det, den här verkar väldigt säker, den här ekan. Ja, den har kommit. Du Andersson, är du som har ställt den här båten här? Inte stå här i vägen! Ja, vi kanske... Jag har hört att det kommit en ny snurra. Med flytventil på, ja. Ja, självklart. Ja, vi har fått den. Den har vi här borta här. Oj. Ja, ursäkta. Ja, som sagt. Andersson!
Den här jäkla bryggan! Den är alldeles för kort! Ah. Nu är det sparken! Jaha, var det slut? Bjud på lite glass. Nej. Vad schysst, du kan bjuda lite. Nej. Ro hit glassen, snåljåp. Kan jag få min glass? Du bjuder alltså inte? Nej. Nej, ät då! Ät då! Ät då! Ät då! Ät! Ät då! Ät då! För fan, bjud aldrig! Bjud aldrig! Vad dum du är! Va? Dessvärre kund, skriv upp! Reptegen! Härligt, ska jag komma ut i friheten. Det blir verkligen skönt! Vad är det? Det gick ju nästan. Nu, det här verkar helt fel, va? Ja, det blir nog inget bra heller. Missbedömning. Oj, oj, oj. Tja, ska vi ta ett järn tillsammans? Ja, tack. Ska vi göra? Vince, en stor till mig. Ja. En stor man, liten räka. Ja. Är du med då? Skål då. Botten upp som de säger. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Men titta här! Skriv upp snarast och så ringer du Bofors snarast. Ja. Hej och välkomna till Agnes Lilla Naturruta. Och idag ska vi tala om asfaltmasken. Ja, den häckar ju ovanligt tidigt i år vid Hornborgasjön. Och till min hjälp har jag i vanlig ordning docent Phyllis i asfaltmask, Billman. Kanske vi kan få lite metodvisning hur man får upp de här små gynnarna? Ja, det är inte lätt. Vi på Asfaltmaskforskningsinstitutet har utarbetat en metod som går... Låt mig veta var närmaste bank ligger någonstans. Ja, ditåt. Tack så mycket. Kraft och musikvänner. En fråga som jag ofta får som... God kväll. Hej, jag bär ut fältpost här. Det här ska till Ove Törnqvist. Vet du vad han håller till? Jaha. Ove! Ove! Det är post i det här! Kom upp nu! Bra! Fick du tag i han? Kan du bara skriva upp det här snarast? Ja. Herregud! Kan ju botten lös! Hejsan, hejsan. Hej. Det var jag som var inne på annonsen. På båten? Nej, jag skulle bli rökdykare. Jaha, det är där borta. Jaha, tack. Ja. Jag tror vi kommer komma bra överens, tror jag. Ja. Jag känner dig redan. Mm. Hej. Hej. Många har frågat om Svullo är arbetslös. Nej, han ser ut som bara... Oj! Det är ingen kul, men jag tänkte att jag skulle på. Ja, naturmagasinet kan tappa upp. Okej. Varje vecka trogna våra vänner är. Och här har vi dem, Agne och Svullo. Råda på magen, varmkorv. Ha, lyssna! Ja, hör du vem det är? Ove Törnqvist. Är han där inne? Ja, det är tydligt. Ja, det gäller att koncentrera sig såna här dagar. Och nu kommer jag göra det. Stau! Fruktansvärt duktigt, va? Ja? Ja, hej, jag undrar.
skulle ni vilja köpa penna och som stöder oss i nervsjukas förbund? Ja, ni är varken nervsjuk eller dum, men ja, nej tack. Jag bara skojar. Ursäkta! Nej, det var fel tjockt ett hjärna. Nu ska du se, vet du vad det här är? Tjock ett hjärna, får du säga det. Ni vann tydligen helrörstafetten, hörde jag. Hahaha!